Volvo personbilar har medvind igen. Idag meddelar bolaget att de ska nyanställa 400 ingenjörer. Både försäljning och marginaler pekar just nu uppåt. Ja, vi ska alltså prata Volvo Cars. Och med oss i studion har vi Hampus Engellau, fordonsanalytiker, och Jon Åsberg, ekonomijournalist och ny EFN-medarbetare. Välkomna, Hampus. Vad är det för faktorer som ligger bakom den här medvinden? Det är flera faktorer, skulle jag säga. Till att börja med så har ju den europeiska bilmarknaden gått bra även förra året och i år, och även Nordamerika. Men framförallt för Volvos del så handlar det om en väldigt lyckad lansering av XC90 då, som är den nya SUV:en, den stora SUV:en som man har släppt. Och vi ska se exakt hur bra det ser ut. Vi har en graf här. Och vi ska också säga att det ser ännu bättre ut i år. Årets första sex månader så har rörelsemarginalen gått från 2,2 till 6,7% och intäkterna har ökat med 11%. Vad säger du? Har du något att tillägga? Varför går det så bra för Volvo? Alltså, om man ser, försöker se det lite perspektiv, så kan man ju säga så här. De fick ju nya ägare för 5 år sedan, ungefär, kinesiska Geely. Efter det så gjorde man en ganska stor lansering i Kina. Och den blev rätt framgångsrik. Det gick väldigt, väldigt dåligt för Volvo när kineserna tog över. Men sen så lyckades man bryta sig in på den kinesiska marknaden. Det gick väldigt bra den första våren. Man byggde ganska snabbt upp en volym på 80 000 bilar ungefär. Det är ungefär 15% av drygt av vad Volvo säljer. Sen har det legat stabilt där. De har inte lyckats öka där ytterligare för att den kinesiska marknaden är lite trögare. Men det är i alla fall en väldigt viktig faktor. Och sen så är det också valutakursen. Det kan man aldrig... Alltså, Volvo har alltid varit ett extremt valutaberoende företag. Och det har varit ganska gynnsamt, i synnerhet med den starka dollarn. Valutan nämner du. Hampus säger de här nya lyckade lanseringen, XC90. Och sen har vi... Sen var du också inne på just den allmänna bilmarknaden. Kan man säga att alla som kan Volvo vet ju att det har varit en väldigt slagig historik, inte minst valutan har gjort. Finns det någonting som säger att det här ska bli någon slags uthållighet, eller står stjärnorna bara helt enkelt rätt för Volvo just nu? Jag tror så här. Till att börja med så kan man säga, om man tittar på siffrorna nu, så tar vi bort nya bilen XC90, så är Volvos försäljning ner 6% i år. Med den så är den upp 11%. Så det visar ju hur viktigt det är att man förnyar produktprogrammet. Och jag tror att just den här lanseringen som man gjort av V90 och S90, som är den större bilen, och strategin att flytta sig upp i premiesegmentet, det är framgångsfaktorer som jag tror kommer att tala för Volvo. Ja, för det är ganska intressant. Det har ju varit spekulerat i många år om Volvo så här. Ska de vara ett premiummärke eller ska de vara något allmänt? Och ska de vara nischade eller vad ska de göra? Och är de tillräckligt stora? Kan man säga att ledningen har valt strategi nu, Jon, och har de valt rätt strategi? Absolut, det är jag övertygad om. Om man går ännu längre tillbaka i tiden, till 25-30 år, så var det så att då var Volvo ungefär lika stort som BMW och Audi. Och de var också ungefär lika stora som de är idag. De gjorde ungefär lika många, sålde ungefär lika många bilar då som nu. Lite mer idag kanske, men ganska små skillnader. Medan BMW och Audi har ju verkligen hårdlanserat sig som premiumvarumärken under de här 20-30 åren. Och de har ökat sina volymer, de har fyrfaldigat. De gör 2 miljoner bilar vardera idag, ungefär, Audi och BMW. Medan Volvo ligger kvar och stampar kring 1,5 miljon. Så att, och det är den här lyckade förändringen och satsningen på premiummärken som har varit väldigt framgångsrik för tyskarna. I synnerhet kanske det gäller Audi, som verkligen inte hade något starkt varumärke för så länge sedan. Volvo har målsättningen att sälja 800 000 bilar 2020. Det kräver en tillväxttakt på 10%. Är det realistiskt? Ja, jag skulle nog säga att det inte är helt orealistiskt alls. Men det bygger på att man lyckas med S90 och V90-lanseringen. Utöver det då även 60-serien då, som kommer vara på samma plattform. Men också att man likt BMW då, som har flyttat sig ner och blivit en småbilspelare, likväl Mercedes då, för att få upp volymerna då, för att kunna finansiera utvecklingen av de här dyrare bilarna. Att man även lyckas då med den här CMA-lilla plattformen som man ska släppa 2017 och även kan tillverka småbilar då, men som är kanske lite högre upp i premiumsegmentet. Vi kan väl titta på det, precis som Jon var inne på, marknadsandelarna i just det här premiumsegmentet som Volvo har sagt att de tillhör nu. Volvo sålde i fjol 500 000 bilar ganska exakt. En marknadsandel på 6%. Så de är väldigt mycket mindre än de tre drakarna i sektorn. Det här worldwide. Tittar man på Kina och USA så är den här marknadsandelen ännu mindre. Och då är den här eviga frågan. Biltillverkningen är ju ändå economies of scale. Storlek är viktigt. Räcker det här liksom?
Det här räcker ju inte, men de har ju mycket större ambitioner än så här. Jag tycker en sak som är väldigt viktig att säga, det är ju att när man förflyttar sig mot premiumsegmentet så gör man ju också det att man får mycket bättre marginaler på varje såld bil. Man tar mer betalt för varje såld bil. Men det där bygger ju också på att man uppfattas som mer köpvärd av konsumenterna. Och där har ju faktiskt Volvo gjort en annan stor sak som vi inte nämnde här inledningsvis när vi pratade om faktorerna. Och det är den här väldigt lyckade marknadsföringen med Zlatan och Robin och vilka det nu är. Som har byggt varumärket och verkligen hjälpt till dem att pusha dem in i det här premiumsegmentet. Sen får vi se om de kan kapitalisera på det, fortsätta komma med nya modeller, fortsätta att ha en stark marknadsföring och så vidare. Men de har absolut gjort en stor förändring där de senaste åren och verkligen putsat upp sitt varumärke så de kan ta bättre betalt idag. Vi ska se på de nya modellerna som kommer komma upp här då, de närmaste åren. Och det betyder att då om 2019 då kommer XC90 vara den äldsta modellen i deras modellpark. Men räcker det här? Det är ganska få modeller om man jämför med konkurrenterna som då har större marknadsandelar. Mm. Nej, men det går också att göra olika varianter av de här modellerna. Men sen tror jag också vad som är viktigt att poängtera här tycker jag också att bilindustrin är idag lite i ett paradigmskifte, en omvälvning. Och det innebär att vi går mer och mer mot hybrider, elektrifiering och min syn är att vi successivt kommer skala ner den konventionella drivlinan till förmån av ett större och större batteri. Och tittar man på BMW som har byggt en strategi kring körglädje och raka sexcylindriga motorer så har ju de lite svårt att positionera sig. Det ska vara kul att köra bilen. Vad vi ser nu är framförallt övergång till automatiserad körning. Mercedes har lyxbilar och stora V8-motorer och det är fokus på CO2 och hybrider. Och här kommer Volvo in tycker jag på väldigt lyckat då, timingmässigt på grund av den här trenden. Det är inte så många som har funderat på egentligen varför sitter för motor i Volvo. Den har varit säker. Den säkerheten har tvingat Volvo att bli ännu mer säkrare. Och idag ska jag säga att Volvo tillsammans med Mercedes är etta vad det gäller aktiv körning och automatiserad körning då. Självkörande bilar som det heter på folkspråk. Det där är jättespännande och jag tror att det är redan nästa år eller så är det som Volvo ska dra igång tror jag, det största fullskaliga experimentet hittills med självkörande bilar i Göteborg. Jag tror de ska ha 100 bilar eller sånt där ute på gatorna. Det blir jättespännande att se hur det går. Ni är överens om att Volvo ligger rätt här i den här nya trenden. Ni känns båda som väldigt optimistiska för Volvo. Jag känner att vår roll blir att tona ner lite nästan. Men vi ska titta på en intressant graf just för att komma tillbaka till det, tona ner. Och det är marknadsandelar i världen och då är det ju USA som har en enorm medvind efter ett gäng svaga år får man väl säga då. Och det är framförallt XC90 som går oerhört bra i USA. Medan Kina, Jon, du var inne på för några år sedan, så tog de ett stort kliv i Kina. Men de senaste tre åren, om vi ska vara ärliga, så har det nästan varit flat i Kina. Och det verkar ju, det kan de inte vara nöjda med. De förlorar marknadsandelar verkar det som i Kina. Jag skulle säga att det är ett litet generellt fenomen. Förra året så pratade man om en bilkris i Kina. Om man rensade lite för siffrorna så kan man konstatera att det som hände i Kina förra året var att de inhemska spelarna började ta marknadsandelar från de utländska spelarna. Det här berodde mycket på att de utländska spelarna låg fel produktmässigt. Det var multipurpose vehicles då och SUV, och små SUV som var väldigt populärt. Så att de lokala spelarna växte förra året medan de andra stod stilla. Sen är det väl så att Kina har vuxit väldigt kraftigt väldigt länge och det börjar väl mattas av lite grann tillväxttakten. Också att vi kommit upp en väldigt stor volym varje år. Mm. Och vi ska också säga Volvo håller på att bygga en fabrik i USA ju också för att möta den här dollarkänsligheten. Är det rätt väg att gå? Det är det förmodligen. Alltså, den där dollarkänsligheten har ju varit en förbannelse för Volvo i alla år. Så att det är säkert rätt att göra så. Jag vill säga en annan sak som jag tycker är också intressant med Volvo när vi pratar om att det är faktiskt ett ganska modernt företag. Vi pratade lite om det här förra. Att jag skulle skaffa en ny bil. Min gamla gick sönder. Det var dags för en ny. Och då slutade det med att jag bestämde mig för att inte skaffa någon ny bil. Utan jag blev istället medlem i en bilpub som heter Sunfleet. Och kanske otillåten reklam, jag vet inte. Men hur som helst, det är Volvo som driver den här bilpubben. Och de har liksom hundratals bilar ute i Stockholm där man i princip bara kan låsa upp med mobilen och hämta och köra omkring. Och bara betala för den tid man använder. Och det där är ju verkligen framtidens sätt att äga bil, tror jag. Och där ligger Volvo rätt långt fram. Det finns andra biltillverkare som gör liknande grejer. Men de har ju dessutom köpt in sitt finansieringsbolag, köpt tillbaka det så att de nu kan vara med och finansiera den här typen av stora bilflottor som kan finnas i de nya urbana centrumen.
De ligger rätt i många trender. Alltså. En annan trend just nu är att gå till börsen. Det spekuleras väldigt mycket om Volvo siktar på det. Mycket talar för det. Man är väldigt avancerad. Man häpnar när man går in i kvartalsrapporterna. Hur likt det är ett börsnoterat bolag. De har tagit upp ett jättestort obligationslån, vilket många hävdar är det första steget. Och så vidare. Ska Volvo till börsen, tror du? Ja, svår fråga. Jag tror så här, att det skulle nog kunna vara bra för Volvo att vara börsnoterat av två anledningar. Den första anledningen är väl egentligen att man får mer publicitet kring varumärket. Den andra delen är att någonstans så måste man ju efter det här generationsskiftet fortsätta i samma takt om man ska hålla konkurrensen med Mercedes, BMW, Audi som är då i dagsläget 5 gånger så stora. Och då måste man återigen kanske investera 15 miljarder. Jag tror man har investerat 11 miljarder i de här nya plattformarna igen. Och det är klart att ta tillgången till kapitalmarknaden då kan man styrka. Ja, absolut. Vad talar annars mot en notering? Ja, det är väl att Geely äger bolaget idag och de har köpt det för 2 miljarder dollar ungefär för mig. Och bara om man tittar på siffrorna idag och tittar lite på bilsektorn så skulle det kunna vara värt mellan 35 och 50 miljarder det här bolaget. Beroende på vad de har för lönsamhet naturligtvis. Kronor, ja. Men ja, inte ja, kronor naturligtvis. Vad tror du? Blir det en notering? Alltså jag tror att de kan tänka mig att de är lite sugna på det. Just både för det du säger att det är bra för att få pengar, kapital, finansiera fortsatt tillväxt. Men också för att det stärker varumärket. Säkert en notering i Sverige då, eftersom det är där som Volvo har sin hemmamarknad. Skulle de inte behöva några år med tanke på deras historik, skulle de inte behöva några år med god hyfsad tillväxt och en stabil lönsamhet för att bli attraktiva alltså för investerare? Eller vad tror ni? Jo, klart att man behöver lite mileage, men det behöver inte ske imorgon. Men samtidigt så ska man komma ihåg det att nu 2017 så kommer CMA-plattformen, 40-serien, man kommer vidare med 60-serien. Någonstans här så måste man börja investera då för komma nästa plattform som kan komma om 8 år. Så att timingmässigt så kanske 2-3 år. Slutligen, Jon, om du skulle få... Ja, frågan är om Geely då står kvar som ägare efter en eventuell notering. Men om vi ska avsluta med Geely, hur har de varit som ägare nu med några års facit i hand? Alltså jag tror att de har överraskat väldigt mycket genom att vara mycket mer hands-off än vad jag och tror jag många andra också hade trott. Satsat på Göteborg, vilket många var rädda för att minska. De har satt i en internationell styrelse med mycket svenskar och sådär. Och sen har Mr. Lee då, som är äger Geely, han har hållit en väldigt låg profil vad jag har förstått. Och varit med i styrelsemöten och sådär. Men låtit liksom proffsen och kännarna av de västerländska marknaderna verkligen få sin vilja igenom och sådär. Så att jag tror att de har varit lyhörda och bra ägare. Tusen tack för att ni kom hit. Tack. Tack.